Arbetslöshetsersättning är den ekonomiska ersättning du får från arbetslöshetsförsäkringen under den tid det tar att söka och få ett nytt arbete. Försäkringen gäller alla som arbetar eller har arbetat i Sverige. För att ha rätt till arbetslöshetsersättning finns det vissa villkor som du måste uppfylla. Om du uppfyller villkoren och har varit medlem i en A-kassa i minst ett år kan du få en ersättning som grundar sig på din tidigare inkomst. Om du inte har varit medlem i en A-kassa tillräckligt länge eller inte alls kan du få grundbelopp. Grundbeloppet betalas tidigast ut från den dagen du fyller 20. Du får arbetslöshetsersättning i högst 300 dagar, en ersättningsperiod. Är du förälder till barn under 18 år får du ersättning i högst 450 dagar. Tre av de villkor som du måste uppfylla för att få arbetslöshetsersättning kallas för de allmänna villkoren. Du måste vara inskriven på Arbetsförmedlingen. Du ska kunna arbeta minst 3 timmar varje dag och i genomsnitt minst 17 timmar i veckan. Och du måste stå till arbetsmarknadens förfogande. Under tiden du får arbetslöshetsersättning är det viktigt att du aktivt söker lämpliga arbeten. Vad som är lämpligt arbete för dig är något som du och din arbetsförmedlare tillsammans kommer fram till. Har du hinder som gör att du inte kan utföra vissa arbeten eller arbetsmoment är det viktigt att du berättar det för Arbetsförmedlingen och styrker det med ett läkarutlåtande. Du ska berätta om du inte kan komma på de aktiviteter och bokade möten som du har hos oss. Glöm heller inte bort att berätta om du får arbete, byter telefonnummer, adress eller e-postadress. Vi kan snabbt behöva nå dig med erbjudande om arbete eller inbjudan till aktiviteter på Arbetsförmedlingen som kan vara värdefulla för dig för att få ett arbete. Förutom att hjälpa dig på vägen till ett nytt jobb är det också Arbetsförmedlingens uppgift att kontrollera att du uppfyller villkoren i arbetslöshetsförsäkringen. Om du inte uppfyller villkoren meddelar Arbetsförmedlingen det till din A-kassa. Det gäller också om du inte kommer på bokade möten och aktiviteter. Din A-kassa utreder och beslutar om det påverkar din arbetslöshetsersättning. Mer om villkoren och vad de innebär kan du läsa om i broschyren om arbetslöshetsförsäkringen och på Arbetsförmedlingens och din A-kassas webbplatser. Din ansökan om arbetslöshetsersättning skickar du till din A-kassa, som också betalar ut din ersättning. Har du frågor om din ansökan eller om din ersättning ska du kontakta din A-kassa. Hos oss på Arbetsförmedlingen kan du få hjälp med ditt arbetssökande. I Platsbanken finns lediga jobb som du kan söka och vi hjälper dig gärna med tips och råd för att vägleda dig i ditt arbetssökande.